bort mig. Sen sista gång, vi båda har ju träffat någon. Och jag var nära på att skaffa barn och det hände mer än en gång. Men ingen kom omkring, och jag var bra på att ta ingenting. Och kommit över det så många gånger att jag stått på knä och givit bort en ring. Ångrar mig, säger bort en tid. Inte för att det var fel för någon. Problemet var ju från första början att du inte var en av dem.